Vad händer mina vänner? Varmt välkomna till avsnitt nummer 12 med min Tottenham Hotspurs karriärläge på FIFA 15. Och vi är inne i slutspelet av Europa League. Skitsamma. Vi har Besiktas. Det är dags att möta Besiktas gånger två. Och sen så kommer vi också att köra en final på Wembley mot Hull. Eller hur? Visst fan är Hall? Nu fick jag hjärnsläpp. Och vi kommer inte spela mer, utan det här tajta schemat här sen får vi ta och lösa i andra avsnitt. Men vi avslutar på Wembley, så det blir inga Premier League-matcher i det här avsnittet. Vilket ger oss kanske en chans att testa lite andra uppställningar. Det var någon som skrev att jag skulle spela med Aubameyang och Dybala så här. Ja, det kan väl vara ett alternativ. Jag vet faktiskt inte. Varför inte? Vi testar i första matchen mot Besiktas att spela med dem så här. Och Depay ute på vänstern. Det är inte så mycket mer att prata om faktiskt. Jag har inte så mycket att säga. Vi har en del skador fortfarande, va? Yes, Marquinhos, Walker, Stamboul, Eriksson. Det är mycket, mycket skador på, i mitt lag just nu. Jag vill bara ha en liten uppdatering här angående min dator som jag beställt. Jag håller på och spammar i nät och de säger ja, den skickas ikväll, ja, den skickas ikväll, ja, den skickas idag, den skickas imorgon, den skickas idag. De har sagt det sen i måndags att den ska skickas idag. Så att jag tycker att jag borde ha haft den nu för länge sedan. Men när min nya dator kommer ut så kommer det också börja komma ut andra spel. Jag kommer börja spela Rocket League, delvis med Golly-ligan. Vi har haft riktigt kul med det spelet faktiskt. Igår kväll hade jag och en av herrarna från Golly-ligan riktigt roligt med det. Och det kommer bli andra spel, det kommer bli CS och kanske till och med att jag börjar streama lite om det är någon som är intresserad av det. Men vi har inte mycket mer att säga, utan vi hoppar in i matchen borta mot Besiktas i Europa League. Och här behöver vi prestera. Jag hoppas verkligen att vi ska kunna prestera i Europa League. Vi har inte presterat så exakt som jag vill, eller ja. Vi har inte presterat dåligt heller i för sig i ligan. Den passen är ju kass. Men Europa League har faktiskt gått bra. Vi har i stort sett vunnit alla matcher där. Och det hade varit kul att kunna gå långt i kuppen. Åh, den studsar alla håll och kanter och de sätter den i stolpen. Den ville verkligen inte studsa våran väg. Jag vet inte hur många gånger jag tryckte på att rensa bort den här bollen. Aubameyang kommer ute på kanten här. Kan vi få in den mot Dybala? Och det kan vi! Dybala gör ett nickmål på ett fantastiskt inlägg av Aubameyang. Vilket tips från någon i kommentarsfältet. Jag måste öppna nu bara för att se vem det var. Du ska få en shoutout, my man. Vem fan var det? Agarian Skies. Kör med Dybala, Aubameyang. Nej, det var inte alls. Här, Isak Svarén. Fast, kör 4-3-3 fast med Dybala centralt och Aubameyang på kanten. Jäklar, vilken snabb effekt det var. Åh, det är en bra räddning utav. Åh, herregud. Bort med bolljäveln, bort med bolljäveln. Så ja, herregud. Försvaret alltså. Åh, oh, Depay, vad han är bra den här killen, men mina frilägen är inte vad de en gång var. Alltså, han är så snabb med bollen, han är duktig på ändra riktning även fast han har så hög fart. Så Depay, hur kan han inte utvecklas förresten? Han sitter ju fast också på 79, sjukt. Och vi har faktiskt 1-0. Efter första halvleken, vi har inte jättemånga lägen. Vi har två lägen, men Besiktas pressar på bra. Och jag tycker vi måste bli lite tajtare i försvaret. Och Aubameyang drar en dålig brytning. Han vänder om precis när tacklingen kommer. Och Aubameyang får ett gult kort på det. Och Besiktas har en frispark i ett väldigt, väldigt bra läge. Ja, det är ett sånt bra frisparksmål. Vad gör Sillesen? Jag tycker den går ganska nära honom, va? Den går ju väl rakt ovanför honom.
Ja, det där är dåligt ingripande. Nej, inget, han gör inte ens något ingripande, men det är riktigt dåligt av Sillesen. Den går bokstavligen rakt över honom. Och bort med det. Hur kan han få stå så där rent? Kolla så äckligt rent han får stå. Ingen är där. Och nu då Townsend. Townsend får inte iväg bollen. Han blir precis tagen och jag fick panik. Jag visste inte exakt vad jag skulle ta mig till. Jag fick ett riktigt bra läge och sumpade. Ja, där är matchen slut. Vi förlorar med 2-1. Tur så är det bäst av två. Och vi har i alla fall ett bortamål, vilket hjälper oss jättemycket. Vi hoppar rätt in i matchen mot Besiktas igen. Returen. Ja, eftersom att Premier League är riktiga, jag ska inte svära, men mans könsorgan är vad de är. Så slänger de in en match 3 dagar innan jag ska möta Besiktas igen. Vilket betyder att vi måste göra om i truppen. Ja, truppen som får spela blir Townsend ute på högen. Depay får spela den här matchen också. Vi byter troligtvis ut honom ganska tidigt, typ i halvtid. Kane, Bentaleb går där. Wanyama med guys. Rodde får kliva ut. Nej, fan, jag har ingen. Oh, Davis får kliva in där. Stones med Fazio, Rose och Sillesen. Upp med den där mot Townsend. Och Townsend är igenom. Jag kan fan inte sätta ett jävla friläge. Återigen alltså. Hur många frilägen? Är det någon som orkar? Så skulle jag älska er att ni går igenom varenda klipp från den här säsongen. Det är i och för sig bara 12 stycken. Och kollar hur många frilägen jag har missat. Nu har vi någonting som vi har en spelare som är riktigt bra på. Memphis Depay har en frisparksläge och... vi testar lyckan och det där kan han ju göra så vackert alltså. Vilket dåligt ingripande i och för sig av målvakten. Ta en titt på det här igen. Alltså han frisparkar, det är i alla fall någonting jag kan. Men den där ska målvakten nästan ha, va? Något dåligt ingripande av målvakten, men vi har i alla fall 1-0. Och fram en mot Kane och Kane får faktiskt huvudet på den, men... får den inte i mål utan det är en bra räddning av Tremel. Eller Tremel står på rätt plats kanske om jag ska säga. Swansea bollen jäkligt bra här. Som de brukar göra i utkanten på mitt straffområde. Men den lyckas väl inte riktigt störa målvakten allt för mycket. Och upp med den där mot Depay. Och passen är inte tillräckligt bra. Men där är i alla fall första halvleken slut. Och ja, det är ju inget speciellt. Vi har ju inga chanser direkt. Men vi gör ett mål på en frispark. Så de är så på mig. Och jag har inga ytor! Sillesen släpper en retur. Alltså, det, han släpper mycket retur tycker jag. Och han vinner den också! Den här lilla fjärten återigen alltså. Är ett stark... Wanyama har typ 85 i strength. Men han kan inte vinna... det är ju någonting som är riksknas på det här spelet alltså. Och det är bra. Bollen går som på ett snöre mot Townsend. Och Townsend. Upp med mot Kane. Och Kane är fri nu då. Så! Jag satte ett friläge! Det är helt fantastiskt. Nu börjar det lossna. Jag har gjort ett nickmål och ett frilägesmål i, den här i det här avsnittet. Oj, oj, oj vad jag är bäst i världen. Varför? Snälla, söta, rara spelet. Jag lägger, jag har full kraft och jag lägger den för att den ska liksom gå mot Harry Kane som är helt fri. Och jag visst, jag är glad att vi vinner matchen, men på riktigt, det här blir jag så irriterad över. Jag lägger mot Harry Kane, men så lägger han den jättelöst fram till spelaren som är 2 meter framför honom, som är täckt dessutom. Åh, vad gör jag för fel? Så här ser truppen ut. Guys är... alltså jag kommer aldrig lära mig att säga hans namn. Guys är ganska trött men han får faktiskt spela ändå. Vi kommer att byta ut Chadli förresten och ha in... oh, vem ska vi in? Tänkte säga Bentala. Vi sätter in Bentala för vi måste ha en mittfältare. Och ni ser att alla är jättetrötta. Vi har ett sånt sjukt späckat schema nu. Och... det märks lite av att vi kan behöva en lite större bredd i laget vid ett senare tillfälle. Men det här är i alla fall truppen som ska ta oss vidare i Europa League på hemmaplan mot Besiktas.
Då är det dags. Vi ska ta oss vidare i Europa League och vi måste ta oss vidare i Europa League. Vi har ingenting, eller vi har massor att förlora. Vi har Besiktas däremot har ingenting att förlora. Det där gör han också jäkligt bra. Det här gör han riktigt bra. Depay alltså. Tack gode gud för den där mannen alltså. Han är så jävla bra. Och det sköna är att man kan sprinta med honom hela tiden. Och fortfarande kontrollera bollen jäkligt bra. Kolla den lilla touchen där. Och så börjar han vika in. Och så placerar han in den i bortre. Nu då. Kan Dybala sätta fart? Det kan han. Kan han göra någonting vettigt utav det här då? Det kan han också kanske göra. Och det är ett skott rätt på målvakten. Och där står... Vad står Guy så ont för? Vad har hänt med honom? Han har inte haft bollen ens, inte varit i närheten av bollen. Ja, eftersom att Geis är skadad så får vi sätta in Mason eller Bentaleb, tror jag det var menar. Depay upp med den där mot Dybala och Dybala petar in den där och det där är vacker fotboll. Åh vad det där är vacker fotboll hörni. Får se passen här igen och så chippen över där och han tar ner den så snyggt. Öppnar upp lite yta och lägger den under målvaktens arm. Och just nu står det 3-2 i aggregat. Aggregat eller vad fan man nu säger på svenska. Och vi är på väg mot att gå vidare i Europa League. Ah, det är så vackert alltså. Vilken jävla löpning av Töre. Och just nu är det lika 3-3. Herre jäklar. Och var är mina försvarare undrar jag. Kolla det här inlägget. Det är ett bra inlägg. Men varför får han stå så ensam där inne? Han är ju helt klart deras bästa spelare, jag kan ta det. Och Dybala nu då. Den sitter i stolpen! Den sitter i stolpen, jag förstår din frustration. Jag känner exakt likadant. Just nu, där var det riktigt bra läge att kunna stänga den här matchen. Det är nog sista chansen och det vart inte ens en chans. Utan det går till övertid, vilket inte är bra. Speciellt inte med mitt sjukt stressiga schema. Och den sitter i stolpen från Aubameyang. Han gör det så bra, så vackert, så snyggt. Med förarbetet, men sen så sätter han den i stolpen. Det är inte långt ifrån att vi tar en ledning i den här matchen. Aubameyang är så snabb, men så lägger han den rätt i målen. Målvakten, och vad gör Besiktas försvaret? Nu, för första gången ever i FIFAs historia, så studsar bollen faktiskt min väg. Och vad... sysslar de här personerna med? Åh, om jag går vidare på det där är det inte ens kul. Jag är inte ens värd att gå vidare. Och det där gör han ännu snyggare. Och det där gör han snyggt. Och han är igenom. Och han gör 4-1. Och nu måste det väl fan i mig vara över. Och han gör... Det där lyckades jag på något sätt vända upp. Och han lägger den mellan benen på honom också. Lite cheeky där i slutet. Och vi har 4-1. Det där var riktigt snyggt. Alltså det där är anledningen varför jag försöker på så mycket soloprestationer. För ibland så verkligen sätter de så jäkla bra. Och ibland så kan det vara så mycket enklare med soloprestationer. Än att hålla på och leta öppna ytor inom laget. Där är matchen slut. Vi tar hem vinsten. Vi går vidare i Europa League. Men det får ni inte veta nu. Utan avsnittet är slut. Tusen tack för att ni tittade. Vi kommer iväg med en hel del poäng och vi får faktiskt 3 poäng i ligan också, vilket är sjukt viktigt. Men tusen tack för att ni tittade. Glöm inte, följ mig på Instagram, följ mig på Twitter. Om ni gillade videon, droppa en fet like. Droppa jättegärna att ni delar klippet. Och för er som inte prenumererar, så gör det. För vi är snart uppe i 600 prenumeranter, vilket är helt otroligt. Tusen tack för att ni tittade. Vi hörs i nästa video. Peace! Oh, vad hände där då? Aubameyang då. Sådär, vi har 3-0 i alla fall. Vi har 3...